Då har vi allmänhetens röst, Kristina. Ja, just det. Allmänhetens röst. Jag tror att jag har någon data på den också. Vi hade faktiskt 1500 röster. Och för första gången under de här 9 åren som vi har delat ut webbstjärnan så fick vi 2 stycken webbplatser som fick exakt lika många röster. Och det som är speciellt med den här tävlingskategorin det är att vem som helst, utan vilken webbplats som helst i utav de här 1731 webbplatserna kan vinna. Och ingen av våra vinnare sitter i det här rummet. Icke desto mindre så har vi 2 stycken vinnare som båda fick 96 röster var. Och det är dels... Nu ska vi se om jag kan få en bild på dem också. Här kommer de. Det är dels EDS-teamet som fick följa... Det är en läsblogg där eleverna läser gemensamt. Och de har gemensamt under det här läsåret läst 3570 sidor. Och om man går in på deras webbplats så kan man få goda lästips för vad man ska läsa eller inte. Och de blev nominerade av sina läsare. Och vann då allmänhetens pris tillsammans med sidan som heter Söderparkstvåna. Fast de har adressen söderparksetterna.se. Hoppla hoppla. Hoppla hoppla. Så kan det bli när man bestämmer sig för att ha en adress som man sedan fortsätter med. Och de nominerades av sina föräldrar och farföräldrar för en klassblogg som ger en bild av hur skolarbetet går till. Stort grattis! Ni kommer att få diplom och så kommer ni att få en prischeck på posten. Ah, stort grattis alltså! Mycket gött!